Sverige har under flera decennier stått den ökända amerikanska pedofilen Jeffrey Epstein särskilt nära. Från affärsmän till kungligheter, toppdiplomater och kändisar. Han syntes på våra mest folkkäraste program, rakt under näsan på oss. Bara 2 dagar in i hans mystiska död skrev Epstein ett sista testamente. Hans förmögenhet beräknades ligga på över $577 miljoner. Och han gjorde sina pengar genom att hantera andra rika, oftast korrupta människors förmögenheter runt om i världen. Bland annat här. Hans rötter och influens i Sverige var djupare än vi någonsin kunnat ana sedan tidigare. Korthuset rasar, korruption, sexringar och kungliga skandaler. Hela världen skakas, inklusive oss. Många svenskar är inblandade i härvan och sanningen börjar nu äntligen komma fram. Här är de svenska kopplingarna till Jeffrey Epstein. Epsteins relation till Sverige började på det mest oskyldigaste sättet, genom kärlek. Hennes namn var Eva Birgitta Andersson Dubin, supermodellen som var både smart och karismatisk. Hon föddes i Uddevalla men skulle redan som 19-åring bli prisad som fröken Sverige, a.k.a. Miss Sweden. Med detta skulle Eva Andersson bli signad till ett av världens mest elita modellagenturer, Ford Models. Och innan hennes vänner visste det så hade hon flyttat till New York för att satsa på en karriär som supermodell. Det var den exakta form av omgivning en tjej skulle möta på en man som Jeffrey Epstein under 80-talet. Han blir förälskad i Eva. 1981 gör de det officiellt och blir till ett par. Eva och Epstein syns flitigt ihop de kommande åren. Enligt många var de drömparet. Vi hade den rika bankmannen från Wall Street och Svea rikets främsta skönhet. 1985 leder Eva Andersson Melodifestivalen som programledare. Det är ett hett schlagerår med både Kikki Danielsson och Pernilla Wahlgren tävlade med en av mina favoritlåtar Sverige någonsin har haft att erbjuda, Piccadilly Circus. Och hon förlorade med störst otur till Kikki. När kameran fångar publiken som jublar och klappar så ser man Jeffrey Epstein sitta bredvid Robert Wells och bara några stolar bort Bert Karlsson. Enligt Eva var hon tillsammans med Epstein on and off i 7 år, men denna relation ska ha hållit närmare 9 år, fram till början av 90-talet. Hon säger att hon aldrig någonsin såg honom göra något olämpligt, särskilt med flickor. Hon säger själv att hon är 100% bekväm med att ha Epstein runt sina barn. Det var udda för henne att säga, för det var känt att Epstein hade ett djupt obehagligt intresse och besatthet för Evas dotter Selina. Även efter att Eva och Epsteins relation tog slut vid början av 90-talet så höll de kontakten i flera decennier fram. 2010 mejlade Eva till Epstein om sin dotter. Vid det här tillfället ska Selina ha varit runt 15 år och mejlet läste: kom på besök nästa vecka. Selina ska ha 5 vänner över. Epstein svarar 4 timmar senare: jag är ute på gården. Han syftar självklart på den ökände Zorro Ranch. Likt sin egna ö var det en perfekt plats att utnyttja offer. Mitt ute i vischan av Nya Mexico, USA kunde han ta dit kändisar och rika affärsmän från hela världen utan att kunna bli störda. Det var som en exklusiv privatklubb för rika och kända. I ett mejl från 2010 hittas en adress i Fiskebäckskil. Samma plats där ex-flickvännen Eva Dubin äger en fastighet. 1 år senare börjar Jeffrey Epstein aktivt söka information om den svenska modellen Caroline Winberg. I ett mejl till sitt svenska ex Eva frågar han om hon känner till henne. Han nämner att Winberg är knuten till den internationella modellagenturen IMG och hon kommer från Stockholm. Dubin svarar att hon inte känner henne och frågar ifall hon är en modell. Samma dag hör Epstein även av sig till sin vän Faith Cates, medgrundare till den inflytelserika modellagenturen Next Models. Han berättar att han nyligen träffat på Caroline Winberg och undrar vad Cates vet om henne. Svaret skulle få vem som helst att tappa hakan. Hon skriver att Winberg är för gammal i sammanhanget och tillägger att hon är 26 år gammal. Vid ett senare tillfälle tar Epstein nästa steg. Genom en mellanhand bjuder han den svenska modellen på en dejt. Den gemensamma vännen skriver: det hade varit så snällt ifall du hade kunnat vidarebefordra det här meddelandet till Caroline, så hade jag varit jättetacksam. Jeffrey tyckte verkligen om att möta dig på Parisflyget och han har förfrågat mig att vidarebefordra ett meddelande till dig. Mejlet fortsätter med en inbjudan till en slags fest som ska vara för Eva Andersson, hans ex-flickvän, där Eva ska äras för en exklusiv bröstvårdscentral hon har öppnat i New York. Ett annat tillfälle får Epstein en inbjudan av Eva till en gala där drottning Silvia och prinsessa Madeleine var närvarande. Jag menar, deras relation var så långvarig att 2019, bara 2 dagar innan hans mystiska och ifrågasatta bortgång, undertecknade Epstein ett sista testamente där Selina, Evas dotter, skulle få ärva hans ö Little Saint James. Den ökände ön där hans brott mot oskyldiga och oftast minderåriga flickor tog plats. En plats så isolerad från omvärlden att ingen skulle kunna hjälpa offren även om de försökte fly.
Jeffrey Epsteins privata flygplan, den så kallade Lolita Express, har varit på besök i Sverige vid 2 olika tillfällen. I februari 2002 med en av sina assistenter och i november 2003 med Ghislaine Maxwell samt 2 av hans assistenter. Han spenderade tid i västkusten under 2004 och 2005. En plats inte bara svenskar är förälskade i, men även han. Flera kontoutdrag har gjorts på hans kort som tyder på en 2 veckor lång semester i orten, där han bland annat shoppat på Lindex, H&M och en sportbutik. Spåren leder även vidare till Fiskebäckskil, vilket vi nämnde tidigare. Ett litet samhälle utanför Lysekil. Där gjorde han 2 shoppingrundor i den lokala Tempo-affären. Fan alltså, Tempo, det väcker rejäl nostalgi till när jag bodde i Katrineholm. Eller ja, det är inte bra nostalgi, men det är något i alla fall. Men låt oss inte fastna, låt oss gå vidare. Vid hans död läcktes namnet på hans Spotify-konto G-Vacation och den är fylld med svenska låtar. Spellistan Jump visar att hans svenska musiksmak var mer än varierad. Vart jag mig i världen vänder av den svenska björnstammen. Välkommen in av Veronica Maggio. Fest hos Mange av Mange Makers. Jag kommer av Veronica Maggio. Vill du ligga med mig av Erika Amarillo och Gubben i lådan av Daniel Adams-Ray. Att världens värsta människa kände till alla våra svenska klassiker hela vägen till Mange Makers, alltså det är fan för jävligt, men komiskt på något sätt. Det får du tänka, hur liten är den här världen? Men tillbaka till kopplingarna. Barbro Enbom är en affärskvinna med djupa kontakter i höga skyar. Hon drev ett program som kallades för BBB, Barbros Best and Brightest. Där tränade hon och var mentor till unga svenska flickor som var exemplariska. Många av dessa flickor skickades vidare till New York för att få träffa Epstein. En väldigt nära vän till henne och en person som har finansierat hela hennes nätverk och prisutdelning. Detta ska ha pågått under många år, särskilt under 00-talet, men även 10-talet. I ett mejl säger hon: jag reser till Sverige den 18. Jag hade gärna träffat dig innan dess. Antingen den här eller nästa vecka. Sedan föreslås att Jeffrey Epstein ska anordna en BBB-middag för årets stipendiat. Det vill säga Female Economist of the Year. Ett pris han finansierade. År 2007 anklagades Jeffrey Epstein för sexbrott mot en minderårig i ett av hans hus i Palm Beach, Florida. Bevisen är så starka att hans djupa kontakter inte kunde rädda honom den här gången. 1 år senare döms han för brottet. Det är en omfattande situation och alla hans offer känner hopp om att rättvisan kanske äntligen var på väg. I flera e-postmeddelanden klandrar Barbro åklagarens åtal. I ett mejl säger hon: jag blir så upprörd när jag läser allt det ensidiga i tidningen och jag oroar mig för dig. Jag och alla mina BBBs kan verkligen attestera till den goda person och allt bra du gör. Jag kan se att det här är väldigt politiserade tider och uppenbarligen är det här politiskt motiverat. Brevet avslutas med en kärleksfull lyckohälsning från Barbros Brightest and Youngest, eller bäst menar jag. Eller båda funkar i det här sammanhanget. Det var många högstatustjejer som var inkluderade i BBB, bland annat den blivande prinsessan av Sverige, prinsessan Sofia. Den 18 december 2005 får Epstein ett mejl från Barbro. Hon inleder mejlet med att säga: god morgon Jeffrey, är tillbaka i New York efter en hektisk vecka i Stockholm med alla BBB-tjejer. Men vi har några här också, bland annat vinnaren av Female Economist 2005. Hon frågar även om hon fortfarande har Epsteins stöd och då syftar hon både på finansieringen men även deras nära relation. Och snälla, låt oss vara ärliga. Jag tror inte att han donerade årligen till BBB bara för att han vill att unga tjejer i Sverige ska prestigeutbildas och komma långt i sina karriärer och nå sina drömmar. Frågan är varför just ett nätverk av unga kvinnor? Svaret är att hon skickade många av dem på olika resor för att träffa Epstein. Konstant mejlade honom om att styra upp nya fester för BBB-tjejerna och mejlade honom alltid de nya tjejer i nätverket som hon vill introducera honom till. Nu, varför behöver Epstein känna alla dessa unga kvinnor? Vad är anledningen? Jag tycker att hans svar på det här mejlet gör det tydligt. Epstein svarade tidigare mejlet med att säga: vill hon komma hit för 2 dagar? Jag kan skicka biljett. Nu, vad ska de göra ute i Karibien under 2 dagar? Denna typ av planering, att Epstein ska få träffa BBB-tjejer privat eller styra upp fester med dem, förekommer extremt mycket i de olika dokument hennes namn dyker upp i. Och det är nästan över 1000 filer, vilket visar hur djup relation de hade. Jag menar, Epstein var pengamaskinen BBB behövde och Barbro tänkte inte låta relationen gå för givet. Hon tog hand om den för Epstein var viktig för henne. Även när han var dömd för sexbrott mot minderåriga så ändrade det inte deras relation. Att säga att hon inte visste vad Epstein hade för sig när de höll så här nära kontakt är som att övertyga mig att himlen är gul. Det är jävligt svårt och jag vill gärna se dig försöka. Under de kommande åren reser prinsessan Sofia flertalet gånger till USA och träffar Epstein vid flera tillfällen. Något hon erkänner idag, men som hon förtydligar att det var över 20 år sedan. Vilket har ifrågasatts av många. Den 7 februari 2010 mejlade Barbro om prinsessan Sofia till Epstein. Barbro bifogar en flörtig och submissiv bild på prinsessan där hon
hon ligger på mage, läser en bok och silhuetten av hennes bakdel och barfota fötter är i fokus. Bilden är sexuellt implicit, det går inte att säga emot. Och det står: Hej Jeffrey, vart är du? När är du tillbaka i New York? Här är ett foto på vår Sofia, du minns henne. Och snart är hon prinsessan Sofia. Alla svenska medier försöker få tag i henne medan hon är borta i Afrika. 2012 är Jeffrey Epstein bjuden till en privat filmvisning i New York för filmen Les Miserables. Som hans plusset står det Sofia Hellqvist, prinsessan Sofia. Hon nekar att hon någonsin gick på denna filmvisning, men det visar på hur länge kontakt mellan Epstein och hennes nära höll. Något som hovet borde stoppat för länge sedan, redan 2008 när han blev dömd. Flera av Barbaros elever har fått sina identiteter röjda med släppet av Epstein-filerna. En av tjejerna säger nu till DN: jag är inte jätteglad över att man exponerar de här dokumenten som handlar om mig och andra tjejer. Det tycker jag de hade kunnat censurera betydligt bättre, så att fokus ligger på de som kan ha gjort något brottsligt. En svensk man vid namn Daniel, som nu är nära 70-årsåldern, förekommer i nära 2000 Epstein-filer. Det innehåller främst olika mejlkonversationer mellan Daniel och Epstein, men även meddelanden över Skype och sms. Han var nära med Jean-Luc Brunel, en fransk modellagent som greps av fransk polis i december 2020 misstänkt för våldtäkt av minderåriga. Brunel hängde sig i sin cell innan rättegången han började. Det säger tillräckligt om honom, tycker jag. Daniel var en nyckelperson i Epsteins koppling till Sverige. Han jobbade som scout och rekryterare som letade upp de vackraste unga kvinnorna i landet och introducerade dem till Epstein. Men enligt dagstidningen Ara från Barcelona, Spanien, bosatte sig Daniel i staden 2017 och började mejla Epstein om modeller han har i sin lägenhet. Han säger sedan att han ska skicka foton på dem. Konversationerna kring unga tjejer som introduceras till Epstein är konstanta och har inget avslut. I en chattkonversation säger Daniel att han har en tjej med australisk och kroatisk bakgrund som stannar hos honom och att Epstein kan prata med henne. Jag tänker placera henne här och i Paris. Men hennes dröm är såklart att ta sig till New York. Epstein svarar bild, vilket Daniel bifogar på Skype. Daniel reste runt världen och scoutade modeller åt Epstein. Han var bland annat i Marocko, Kuba och hade kontakter med modellagenter runt om i världen. I utbyte fick han betalt för sina tjänster till sitt bankkonto i Dubai. För det mesta handlar om ett par tusen euro åt gången. Den svenska mannen är idag skriven i en villa i ett exklusivt bostadsområde utanför Stockholm. Men han har även haft sin bas i andra städer, bland annat Paris. I augusti 2013 skriver Daniel till Epstein att han nyligen har startat ett nytt scoutingnätverk med en gammal finsk vän. Hon är riktigt duktig. Vi har redan hittat 6 stycken bra, 2 systrar som kommer till Paris redan den 20 augusti och Sverige är på väg tillbaka, precis som förr i tiden, skriver han. Men Daniel blir besviken för han får reda på att Epsteins planerade resa till Europa var avbokad. Då försöker han göra Epstein sugen att komma då han ordnat en stor överraskning till Epstein bestående av flera unga kvinnor. Jag har gjort ett riktigt bra jobb med att scouta i Skandinavien. De flesta är redo att börja redan imorgon. I alla fall 5 stycken av dem är 16 och 17 år gamla och kommer att vara redo nästa år. Vid samma tillfälle berättar han att han ska till Stockholmsveckan i Visby, Gotland för att scouta. Alla tjejer från Sverige samlas där för 5 dagar av nonstop festande. När Epstein 2012 uttrycker att han har problem med en galen svensk tjej som vägrar att komma till New York, säger Daniel att han kan ta över kontakten med kvinnan. Svenska tjejer är speciella. Jag vet hur de ska tas. Lita på mig, skriver han. Glöm inte att jag också är svensk. Efter att ha bott här i 30 år så har jag lärt mig en del. Daniel och Jeffrey höll kontakt in i det sista. Relationen pågick från slutet av 00-talet och fram till Epsteins sista dagar som en fri man. Glad nationaldag önskar Daniel Epstein den 4 juli på mig. Bara 2 dagar senare grips Epstein av polis i USA. Och bara 1 månad senare, enligt officiella rapporter, så ska han ha tagit sitt egna liv i sin cell. Mycket kring hans död har ifrågasatts. Bland annat kamerorna som släcktes under en kort period. Och det finns väldigt många teorier kring vad som hände under hans sista dagar. Joanna Rubinstein var ordförande för FN-organet UNHCR i Sverige och var en FN-topp. Tills nyligen, då hon behövde säga upp sin post efter dokument visar att hon reste till Epsteins ö 2012 med sin familj. Efter resan förekommer ett tackmail till Epstein för inbjudan. Tack så mycket för en underbar lunch och en eftermiddag i paradiset. Det var en extra glädje för mig att äntligen få träffa dig personligen. I en kommentar till Expressen menar hon att det här var det första och sista träffen hon någonsin haft med den ökände pedofilen. Jag och min familj befann oss på semester i närheten och blev bjudna av Epstein. Det var ett socialt sammanhang. Detta var första och enda gången jag träffade honom, skriver hon. Hon lämnar sin post och lämnar det offentliga ögat och går under radarn.
I de över 3 miljoner Epstein-filer som har släppts innehåller det flertalet svenska kopplingar utöver de vi har pratat om. Detta var de viktigaste, men flera videoklipp inspelade på Schaftö, västkusten, finns även med. Där tjejer tar dopp i sjön och åker båt. Men om Epstein var där vet vi inte. Även 394 dokument med den klassiska svenska mailfrasen skickat från min iPhone finns med, som tyder att flertalet andra svenskar höll nära kontakt med Epstein. Om det finns något krut bakom namnen där många har blockerats ut och censurerats återstår att se. Men det förtydligar ännu mer att kopplingarna mellan Jeffrey Epstein och Sverige var djupare än vi någonsin kunnat ana. Epstein kom undan i decennier för att etablissemanget runt omkring skyddade honom in i det sista. Ifall de anses lika skyldiga är en fråga jag lämnar upp till dig. För att få den här dokumentären till liv har det krävts många sena nätter av att läsa dokument på dokument, göra sin research, omtagningar, detektivarbete, inspelning, redigering, animering. Och jag är helt independent. Jag har inte ett stort mediehus bakom mig utan är bara en passionerad kreatör och journalist som vill hämta något utöver det vanliga för dig. Och ditt stöd är det som gör enorma skillnaden. Du kanske tänker att det här är tillfället där jag frågar för Patreon-donationer. Nej. Men om du tyckte om den här videon och vill ge mig den där lilla knuffen att fortsätta samt att det kan gå bra för mig, ett enkelt tryck på prenumerera-knappen hade gjort susen. Om du lär dig något nytt kan du trycka den där gilla-knappen och kommentera vad du tycker kring allt detta. Chockerade det här dig eller var det här något du förväntade innan de nya filerna nu kom fram? Ta hand om dig och tills nästa gång så hörs vi snart igen här hos Allan Max.